Ele pôr os perto de mim, não é uma capa. Bacana. We have taken objective Duff. Estel borta. We have taken objective Charlie. Ah, está borta. Jävla nerpå en killstreak jag har nu, den är helt sjuk! Kommer de någon larvig jävla sniper snart att ta om också. Jag är helt ensam på B, fullständigt ensam, nu har jag tagit säkert 10 man här. Kommer du ner nu? Ja, det är bra. Ett. Tack. Jag hade bara 5 kvar. Ja. Man får ju använda lite... Nu är kameran där borta. Tog du? Men det är ju helt absurt det här! Det är helt sjukt! Fy fan vilken streak jag har! Jag har en sån jävla killstreak så vi... Jag vet inte hur många jag dödat här borta nu. Det är tvåsiffrigt i alla fall. Ja, det är tvåsiffrigt i alla fall. Nu kommer en tank från... där vann jag. Det går inte att se där heller tyvärr, tror jag. Jag har ju spelat in det så. Ja, vi var på B. Fy helvete. Och det var hästar och det var tank. Ja, fy fan. Helt galet. Ja, men det var liksom Tulsi 190. Hur fan kunde jag få NMSK? Ja, det var vi som hade NMSK. Vad fan fick jag för poäng? Han som heter 3 of 3, han hade 38-0. Jag hade 23-8. Men det var jag hade på slutet där. Det kommer 75 kr.